Vilken föreställning vill du se? Jag hade velat sett Så tuktas en Arviga. Men det viktigaste är att få vara med dig. Sluta, du gör mig generad. Vi ser den. Åh, det var bäst! Jag tycker om dig väldigt mycket. Jag vill ge dig en kyss. Du får inte vara med den där satmara! Du! Du går genast hem! Åh, Romeo! Varför är Romeo? Det som vi kallar ros skulle ju dofta lika underbart vad det än hette. Om Romeo har ett annat namn skulle han ändå vara allt det han är. Och Romeo! Juliet, jag är här. Dina ord beskriver exakt vad jag tycker om dig. Och Romeo, varför är du hit? Jag är här för att beundra mitt livskärlek. Dig, Juliet. Men vi får inte träffas. Även fast jag längtar efter dig varje dag. Låt oss göra det här natten unik och låt mig komma upp och röra vid dig. Allt jag ber är om att få en liten kyss. Och Romeo, låt mig komma ner till dig istället. Då ska jag göra din önskan uppfylld. Åh nej, Juliet, är du död? Jag ska förena mig med dig. Och nej, Romeo! Vad har du gjort? Jag ska ta liv av mig! Oh, no.